Hej, det här är Filip och jag är fortfarande kvar här i Finland som ni ser här. Men jag var tvungen bara att filma detta eftersom att jag skulle vilja prata om en sak. Om just den här med YouTube. Och det handlar just om den här med intäckningsdelningen. Och för er som inte vet vad intäckningsdelning är, för att jag vet inte om några har sådana och jag vet inte om de har ju redan fått det. Men intäckningsdelning, det är ett system på YouTube där du kan alltså lägga till annonser på din video så du kan tjäna pengar på det. Men om man ska lägga till intäckningsdelen så måste man ju kolla att man inte använder någon copyright-materialen i video. Så därför finns det ju på nätet royalitet gratis materialen som man kan hitta och så kan man ju använda det för att just tjäna pengar. Men det vet inte YouTube om det. Så därför har YouTube ett innehållsbeskrivning där du berättar vad är det för material du använder och att du har rätt att använda det. Men sen så kom ju maj 2012. Och det var då när jag skulle ladda upp det första avsnittet av Medienördarna som jag var klar där. Och när jag laddade upp detta så märkte jag att YouTube hade gjort om den här uppladdningssidan. Och som jag sagt förut så gör det ingenting om de har gjort om stilet. Så jag laddade upp och när jag kollade på den här intäckningsdelningen så märkte jag någonting som de hade tagit bort. Och det är ju den här innehållsbeskrivningen. Så jag tänkte just på hur YouTube funderade på när de tog bort det. Men jag fortsatte ju det och la på den här intäckningsdelningen. Och efter 2 dagar så fick jag ju ett meddelande från YouTube om att jag har lagt till intäckningsdelning fast de har inte aktiverat det. För jag vet ju varför de inte aktiverade det. Det är för att jag har inte berättat om jag har rätt att använda de materialen. Men det är såklart, för ni har ju tagit bort de där innehållsbeskrivningen. Men sen var det så där att YouTube vill att du ska gå in i mejlet och skriva det här innehållet direkt från det. Men det vill jag inte göra. Jag vill ju alltså skriva innehållet i YouTube och inte direkt från mejlet. För det vet jag inte om man kan ju lita på det. Därför tänkte jag ju på när det just hände det där att jag kan inte alltså slå på den där intäckningsdelningen eftersom att YouTube håller på och göra någonting med detta som kan vara komplicerat att använda med det. Så jag bestämde mig att jag inte ska lägga till den här annonsen tills YouTube fixar det. Och nu idag så har YouTube fixat det. Fast då har de gjort något helt annat sätt. De har inte lagt till den här innehållsbeskrivningen i den här intäckningsdelning, nej. Utan så här gjorde de. Du sätter på intäckningsdelning och när YouTube märkt att de är osäkra på att sätta på det så kan du alltså gå in på videohanteringen och där finns det utropstecken där YouTube var osäker på att sätta på annonser. Och då kan du alltså skriva att du har rätt att använda den här royalitet gratis materialen. Och det är vad jag har väntat på så länge. Och så har ju YouTube lagt till extra på texten som vem som skrivit låten, vad heter just den låten, var på sidan hittar jag låten och det här är väldigt viktigt för det här har jag lärt mig just nu. Ett direkt länk till licensavtalet. Det är det viktigaste. För YouTube kan alltså kolla in och så kan de titta om det är rätt att använda materialet på nätet. Och jag tycker att det var ju bra idé så jag gjorde det på Medienördarna. Så ja,
Så nu håller YouTube på, och jag vet inte om YouTube håller på, för jag har inte märkt att intäckningsdelning på medienörerna hade satts på. Men jag vet inte om det är så att de har tagit ledig, eller så har de försovit sig med intäckningsdelning. För att jag kollade just på video, och det flödar in lite tittarna i den där video. Så jag måste verkligen ha den här intäckningsdelning på för att jag ska tjäna pengar. För alla filmer som jag håller på, de kostar ju. Alltså alla programmer, alla de här musiklicenser och ja, de kostar ju också att använda det. Så därför tycker jag ju så att det är viktigt för mig att tjäna pengar på just den här video. För jag har försökt att få fram de här programmen för att jag skulle jobba så hårt för att visa er vad jag kan och försöka få in mycket pengar så jag kan utveckla mycket. Så ja, det var ju det jag skulle vilja prata om. Och tills senare så kommer ju jag prata om mer vad jag har gjort under sommarlovet här i Finland. Så det är inget mer att säga. Men vi ses senare.